det var blandat folk som satt i, där på torget. Det var mycket aktiviteter på biblioteket. Vi gjorde flera olika saker med biblioteket. I Akalakista och Husby. Med teater och poesi, läsning och att trycka ut blad med poesi. Så det var massor av kulturella aktiviteter. Men då var alla nationaliteter representerade. Det gäller torget, det gäller kafeterian, det gäller där man säljer pizza. Även Kista biblioteket, det känns väldigt otrevligt. Det är mycket vacker bibliotek, men man känner sig inte bekväm. Nu här i Husby har bildats en kvinnogrupp som vill vinna den allmänna platsen igen. Att inte känna sig obekväma. För att så jag trodde att det var min känsla, och så jag tänkte vilka fördomar jag har. Och vi pratade mycket hemma och med vänner. Hur mycket, för att jag tror att man känner sig alltid fri av fördomar, men så är det inte. Man har fördomar ändå. Om det är andra kvinnor som har bildat den grupp, att kämpa för sin plats. Så det betyder inte det är bara jag. Och det är kvinnor från samma etniska grupper som de män som fyller platsen. De kvinnorna känner att de har vunnit sin plats att komma till Sverige, att kunna ha rätt att vara kvinna. Och sen plötsligt de känner att de värderingar mot kvinnor kommer hit och cementeras här. Och då började man förlorade som man har vunnit. Då känns väldigt tråkigt.